kvällar fler och fler skrattar vi åt samma sak. Men nu står jag vid min cykel och ser ner över Österbergas tak. Och här kommer denna vemodiga man som kryper fram i mig varje kväll i mitten av augusti. Och han gör mig knappast lustig. Denna vemodiga man kryper fram och berättar om de vardagliga minnen som han kan. Denna vemodiga man kryper fram. Jag är en vardagens person som cyklar runt i våran stad och känner vardagens passion. Och i juni är jag glad. Jag är en sommarens fantast, fast med kläder på. Jag är en blomma i ett skal. Jag är en påklädd drömmedal. Men nu är tiden här då den där lilla mannen knackar på. Fast han är portförbjuden, men det spelar ingen roll, för jag är utelåst. Denna vemodiga man kryper fram och berättar om de vardagliga minnen som han kan. När denna vemodiga man kryper fram och berättar om de vardagliga minnen som han kan. Ja, nu kryper han fram, han som kan göra sommaren till höst. Och här börjar allting om och hjärtat slår nu för hans vemodiga röst. Denna vemodiga man kryper fram och berättar om de vardagliga minnen som han kan. Ja, denna vemodiga man kryper fram och berättar om sommarens passioner som försvann. Vardagens person som känner höstens misär. Du kanske inte skrattar jämt, men du får ta mig om du vill och som jag är.